vi syns här. Men vi ska åka i den här bilen. Mm. Han var just, man får ju filma så. Vad är det en såg? Om han är någon slags skapare. Martin sa att det får minst plats två personer till. Vill du sitta där bak eller fram? Till bagaget. Går det bra med att köra?